Välkommen Jyri Lina igen till White TV. Ja, tack, tack. Vi träffas här för snart är det ju val i den 14 september. Och du har ju uppgifter angående partiet i Fria som är intressanta eftersom du har ju träffat grundaren Peter Storm i december 2012. En av de sista som pratade med honom. Ja. För vad jag kallar för mordet. Vi har inga klara bevis på mordet, men det är mer sannolikt att det var mord än inte. Ja, för, det vet vi ju ingenting om. Nej, men de gick ut med att offentliggöra partiet februari 2013. Och en månad senare så dog han under mystiska omständigheter. Och det kom också motsägelsefulla uppgifter vad det nu var som hade gjort att han avlidit. Och han var en obekväm uppfinnare, därför hade han lämnat Sverige för han experimenterade med fri energi. Och nu hade han då grundat det här partiet i Fria som då hade som huvudprogram att reformera det parasitära banksystemet. Just det. Det är väl det som han berättade för mig och min vän när vi besökte Bangkok. Yeah. Och han dök upp på vårt hotell och vi hade ett långt samtal. Och vi gick omkring i Bangkok också och ja, det var ett mycket viktigt samtal och i princip så inledde vi ett samarbete. Mm-hmm. Yeah. Så att redan tidigare hade han skickat e-brev och material till mig och han sa ju att han hade läst mina böcker. Och att han uppskattade dessa uppgifter jag hade publicerat. Yeah. Så att han var en mycket trevlig och vänlig själ. Och han hade väl också tittat i min bok Den vita skolan i nationalekonomi. Ja, just det. Som ju i stort sett handlar samma ämne, att reformera banksystemet. Mm. Och sen snubblade du över en intervju med hans efterföljare Bo Jonsson. Just det, det publicerades i Nya Tider. Mm. Och då blev jag ju fullständigt paff när det framgår att det var han som grundade partiet och Peter Storm nämns överhuvudtaget inte ens som medgrundare. Mm. Som om han inte hade ens existerat. Yeah. Jag tycker att det är oförskämt. Yeah. Respektlöst. Ja, det är det. Och jag saknar ord. Ja, ja. Och sen Bosse Jonsson tog över har det inte hänt så mycket med partiet. Vad jag hört har folk lämnat. Flera jag hörde har lämnat i protest därför att de ville ta upp chemtrails som ämne. Och det fick de förbud av. Just det. Precis som Miljöpartiet gör. Jag brukar ju säga Miljöpartiet kommunisterna. Eftersom det är en kommunistisk politik de för. Och sen har de börjat kasta ut de medlemmar som vill utreda chemtrails. Mm. Det är en kommunistisk metod. Mm. Ja, definitivt. Om det handlar om miljö så ska du undersöka, utreda vad är det som pågår. Precis. Men inte bara sådär. Avvisa sådana förslag eller avfärda utan motargument eller motbevis. Så gör man inte. Och Pernilla Hagberg som är miljöpartist från Vingåker, hon har ju fått stryk i media där nu i veckan som attackerar henne att hon påstår att det finns chemtrails men att hon inte skulle ha bevis. Mm. Det är mycket oseriöst och hon får ju få påtryckningar inom Miljöpartiet längre uppifrån också. Så det är inte bra. Just det. Så att det här lämnar ju ett mycket oseriöst intryck. Det är förvirrande för många människor och då vet man ju inte vilka partier man ska rösta på. Men nu är det ju så att situationen har blivit så pass allvarlig. Ja. Att man kan inte längre bara sitta och titta på. Nej. Utan man måste i alla fall göra sin röst hörd och proteströsta helt enkelt. Tycker jag också.
på ett parti som är mycket annorlunda, och även om man inte gillar partiet direkt, så som jag inte gör för ett visst parti, så röstar jag ändå just på det här partiet för att visa mitt missnöje. Och det är Sverigedemokraterna. Alltså jag har ju gått ut flera gånger på MyTV och sagt, jag gillar inte Sverigedemokraterna, det är ett cyniskt parti, jag skulle aldrig vilja bli medlem, men man måste proteströsta. Om man röstar på PDF, som jag tycker personligen har mycket bättre partiprogram än SD, men det är en bortkastad röst. Just precis. Och de är inte i riksdagen och de kommer inte in så länge Bosse Jonsson sitter där, och så länge de tar in en Karl Norberg som partiledare som får sparken direkt efter 2 månader, för han gör Trump i klaveret. Ja. Så då är det bortkastat. Och då har du bara SD. Ja, och dessutom kan jag ju inte rösta på några etablerade partier eftersom de har inte gjort något för att jag skulle få komma till tals i Sverige. Just det, det också. Ja. Jag får inte hålla föredrag. Jag får inte visa mina filmer. Ja. Vad är det för världsordning man har här? Det luktar den nya världsordningen istället. Ja, just. Och de etablerade gör ju inget mot bankerna. Bara Vänsterpartiet som försvarade kontanterna och vill ha den här Glass-Steagall-akten. Alla andra är ju fruktansvärda nickedockor av bankerna. Just det. Och ingen gör någonting mot vad jag kallar den kriminella invandringspolitiken. Ja, och folk har fortfarande lite svårt att förstå att om kontanterna försvinner, så försvinner vår frihet fullständigt. Ja. Då står vi under bankmännens och de rikas kontroll. Precis. Och de har inte rent mjöl i påsen. Nej. Det har vi kunnat konstatera genom tiderna. Ja. Sen tyckte jag också att det var märkligt med PDF att de har ändrat stadgarna att styrelsen kan inte röstas bort längre. De argumenterar att ja, det är risk för infiltration och därför måste det finnas en stoppmöjlighet, en mekanism att man inte kan rösta bort dem i styrelsen. Löjeväckande. Väldigt odemokratiskt. Dessutom tycker jag att de redan har blivit infiltrerade genom Bosse Jonsson. Ja. För han har gjort väldigt mycket för att förstöra partiet. Mm. Mm. Ja, det har blivit ett oseriöst parti. Ja. Peter Storm skulle ha skämts idag. Ja, det tycker jag också. Just precis. Eftersom det som han beskrev handlade om ett visionärt parti. Ja. Men nu, det är ju ett löjeväckande parti. Och jag minns när jag tittade på programmet i februari 2013 när de var nya, det var jättebra. Och nu tittar jag igen på programmet, det är liksom stympat till oigenkännlighet jämfört med vad det var tidigare. Oh ja, just precis. Och det är också fruktansvärt. Oh ja. Så att det är bara beklagligt. Ja. Och ja, men det är ett ödesval nu. Ja, det är det. Och vi måste rädda landet på något sätt. Ja, exakt. Eftersom det finns galna partier såsom F, som är ju också ett kommunistparti och som bara vill förstöra och sprida hat mellan männen och kvinnorna. Det är inte lämpligt, tycker jag. Och dessutom tillkommer klasskamp och sådär. Och alla sådana slagord, feminism utan socialism och sådär, som har dykt upp under den senaste tiden, det är ju också löjligt. Har man inte förstått att feminism är socialism? Just det, det är ju en annan form av socialism. Det är en socialistisk ideologi som dök upp i frimurarlogerna. Och det har man spridits då först och främst i Frankrike. Och sen via CIA också. Just det. Det är Grand Orient och flera andra stora frimurarorganisationer kallad Orden som har propagerat för det här. Och det är de som införde också den internationella kvinnodagen den 8 mars. Då man i England hade grundat en kvinnlig frimurarloge. För att fira det här och hylla denna loge, så
helt enkelt grundade man, eller man började fira den 8 mars som den internationella kvinnodagen. Sen är ju de svenska feministerna väldigt fega. Sverige är näst högst i världen när det gäller statistik på våldtäkter. Och jag läste nyligen mer än 36 000 anmälda våldtäkter 2013. Mm. Och de flesta utomhusvåldtäkter begås av invandrare från MENA-länder. Då borde ju feministerna stiga på plan och säga, vad är det för otyg att behöva 90% av de som kommer hit kasta sina ID-handlingar så att vi inte vet om det är kriminella som kommer in. Vi ser att kvinnorna förtrycks genom detta och så säger de ingenting. Nej, och så förtiger de alla uppgifter om hur kvinnorna har gjort enorma insatser genom tiderna. Allt det här har vi inte fått veta om framstående kvinnor, både i Kina och på andra håll och så vidare. Och det många inte vet att det var ju upp till 80-85% av kvinnorna som var ledande manusförfattare och regissörer i Hollywood i början. Det var kvinnorna som kunde härja fritt. Det är ingen som störde dem. Men sen vidtog ju konkurrensen och männen konkurrerade ut kvinnorna helt enkelt eftersom dessa studios, de köpte ju det som skulle sälja. Och ja, så enkelt är det. Så att den här kvoteringen som man har pratat om, det är ju helt fel. De som är duktigast måste komma till tals. Inte att man kvoterar in. Det är ju helt fel, det är löjligt, det är Sovjet. Alltså i Sovjetunionen gjorde man det. De har ju rätt i att det är fortfarande ett mansdominerat samhälle och kvinnorna förtrycks. Men medlet som de rekommenderar håller inte heller för vettigt. Och många kvinnor som har kommit in via kvotering skäms ju också. Och sen har de oftast inte presterat så. Ja, inte bara, ja, men man kan säga så här. Bara de duktigaste kvinnorna förtrycks om man har felaktiga åsikter. De som är in i en begåvning, de får komma till tals. Mm. De hyllar man. Ja. Jag har ju gett ut en skiva med en fantastisk svensk sångerska, du kanske minns. Lisette Paulsson. Och det är ett fåtal som känner till henne. Mm. En fantastisk sångerska. Och hon har inte fått komma till tals. Mm. Men samma sak med en fantastisk svensk manlig kompositör, Per Lind. Skriver fantastisk, fin och melodiös musik. Han får inte komma till tals. Så att det handlar inte alls om förtryck i princip. Att ja, nej, titta, hon är kvinna, därför förtrycker vi. Nej, det handlar om åsiktsförtryck. Just. Och det är det man måste berätta om. Och det är vidrigt. Ja, det är det. Och samma sak när det gäller männen. De sämsta har fått komma till tals. De propagerar man för. De oftast saknar talang. Kan inte någonting, vet ingenting. Men de lyfts fram. Men de som kan någonting, de som är duktiga, de slänger man bort helt enkelt. Alltså, den värsta politikern som Sverige har någonsin haft i den moderna historien är Carl Bildt i mina ögon. Och han kommer tillbaka hela tiden. Han har inte gjort speciellt bra ifrån sig 1991-1994. Sen försvann han, jag tycker, i samband med att Estonia-bombbilderna kom upp. Och så kommer han som utrikesminister tillbaka trots att han mobbade, drog ner Reinfeldt som kritiserar honom. Reinfeldt kan ju absolut inte ha gillat honom. Så det, i mina ögon är USA som har tryckt in Carl Bildt i regeringen. Och han liksom förstör ju väldigt mycket för svensk anseende utomlands. Mm. Så att hela den här politiken är felaktig från början till slut. Och nu vill man socialisera. Och det blir bara värre och värre. Så det är därför tycker jag att det är hög tid att skriva färdigt min nya bok som handlar om läget i Sverige
Och den heter Sovjetrepubliken Absurdistan. Ja, det är en bra titel. Mm. Ja. Ja, och sen förstås, man måste ju känna till historia. Just det. Hur det hela började och var kommer saker och ting ifrån. Och vilka hemliga krafter som agerar bakom scenen, ja. Bakom kulisserna. Precis. Så att säga. Ja. Och då är det ju verkligen viktigt att man läser min bok Under skorpionens tecken, Sovjetmaktens uppkomst och fall. Det har vi ju en intervju om på TV som går väldigt bra. Ja. Just precis. Mm. Ja, tack Jiri. Det var bra att du gjorde en klarställning angående vem som var grundaren, den ursprungliga grundaren av Partiet i Fria, nämligen Peter Storm, som vi har stor respekt för och som vi saknar väldigt mycket. Just precis. Tack. Ja.